Det är ju ett gammalt yrke det här, så att det finns ju en yrkesstolthet. Det här har jag hållit på sedan 1600-talet. Och många gånger när man forskar och gör lite utredningar så kan man komma tillbaka till kartor från 1700-1800-talet. Och de kan ju innehålla detaljer som har betydelse även idag. Det bästa med jobbet är ju att man har möjlighet att jobba både inne och ute då. Och man får möjlighet att vara ute i friska luften, ute i skog och natur. Och sen får man även, om man håller på med teknik, och följa teknikens utveckling. Vi lagrar datan i ett fältminne. Det lagras digitalt. Och då kodar man vad man mäter in ute i fält, vilka detaljer man mäter in. När man har utfört mätningarna ute på plats då, så då packar man ihop sina grejer och så åker man in och så tömmer man det här fältminnet in i datorn för att senare kunna göra beräkningar och en kartframställning. Vilka egenskaper ska man ha? Ja, man ska vara noggrann och sen ska man vara intresserad av teknik och även matematik då. Trigonometri. För att man utför en hel del beräkningar. Sen träffar man ju mycket människor, så det är bra om man är en social person. Det underlättar alltid. Jag anser att det finns stora utvecklingsmöjligheter inom det här yrket. Tekniken ändras hela tiden och man måste hänga med den. Och personligen så har ju jag och jag utvecklas genom kompletterande utbildning då. Så idag har jag en roll som förrättningslantmätare.